som heter 9A1. Eller som vissa skulle säga, klassen som Gud glömde. Ni är nu alla välkomna att få vara med under en helt vanlig SO-lektion i deras liv. God morgon! Tänkte att du skulle fortsätta med slutet sist. Andra världskriget. Vi har ju hållit på med blixtkrig. Vi har gått igenom när tyskarna och Hitler sköter anfallet på det. Och jag tänkte så här. För det första så ska ni lyssna jävligt noga idag. För det andra, ja, vi ska ha material med. Stefan, du är så jäkla bra SO-lärare. Älskar andra världskriget. Du ser så biffig ut idag, Stefan. Men det är bara för att jag har tränat så mycket på dina tips. Tänk så här. Att jag kan fortsätta lektionen. Nej, inte med det. Nej, jag tänker så här, att jag vet att en del av er är jävligt tråkigt att lyssna på när jag pratar. Så att jag har en hel del bra andra världskrigsfilmer hemma. Så att jag tänkte att jag ska faktiskt ta med mig Stalingrad, tycker jag. Filmen såg en asbra dokumentär på Discovery. Det var två pandor som var för tjocka för att ha sex med människor. Jimmy är nog i kaféet. Och Erik, kan jag hångla upp någon sjua i C? Jag tänkte också, har ni sett Stalingrad eller? Filmer? Jag har massa bra filmer i min dator. Massa bra filmer. Ja, det stämmer. Jag ska hålla på med det. Vi ska koncentrera oss på Stalin och kommunismen istället. Kan vi inte ta lite bilder så får vi lära oss lite bättre? Jag ska försöka få in alla de här sakerna. Men det är så här va. När vi pratar, nu är vi gått igenom det här med blixtkrigsanfall och sådana saker. Och när jag satt hemma igår och jag fick ett tips då, att man kan se lite dokumentär så, så gick det faktiskt en dokumentär om amerikansk krigsanfall. Vad fan pratar du för mig jävla en ballad. Jag har bara att se att komma till mig.
mitt snobbgymnasium när man kan ha intellektuella. Ja, som ni vet så vill jag det här med prov. Så att nästa vecka så ska vi ha ett litet prov, tänker jag. Det kommer bli ganska lite. Det är dels hela kapitlet i boken. Dels är de här två filmerna vi har sett. Sen så har alla föreläggningsanteckningar. Sen har jag ritat en hel del bilder. Vi har sett på PowerPoint-presentationer. Vi har varit på studiebesök. Och så vidare, och så vidare. Va? Är jag ska stämma dig? Utan våra coola superlärare.